Här ska vi kika på ett sånt där klassiskt argument, barndomsargumentet, som används då för att propagera för begränsad handel med omvärlden. Så att storyn i det här argumentet, det är i princip att just nu klarar vi oss inte i den här internationella konkurrensen. Och vi behöver därför skydd från den här konkurrensen. Så in med lite handelshinder. Och det kan i och för sig vara dåligt på kort sikt, men på lång sikt så kommer den där att vi liksom överhuvudtaget får börja vara med i den här marknaden. Det kommer göra att vi successivt kommer bli bättre och bättre och bättre. Så om ett tag så kan ni ta bort det där skyddet. Då kommer vi vara liksom en blomstrande industri som kommer att liksom vara till nytta för landet. Det är barndomsargumentet. Så vi ska se på hur man kan visa det och hur man kan ställa sig till det argumentet. Så om vi börjar i utgångsläget just nu. Vi har ett världspris. Men vid det låga världspriset så kommer vi inte tillverka någonting inom landet. Här har du den inhemska utbudskurvan. Så våra företag har så höga kostnader så vi klarar oss inte alls i den här konkurrensen mot utlandet. Men därför så ska vi ha skydd. Begränsa importen till exempel genom att lägga in en tariff här. Det trycker upp priset i landet. Och det gör att den här inhemska branschen nu kan existera. Vi har en viss inhemsk produktion. Men det gör också då att priserna i landet stiger. Och så räknar du på hur olika överskott påverkas av den här reformen. Och som vanligt så kommer du komma fram till att det blir dödviktsförluster. Området B och D. Så att just nu, genom att införa den här tariffen, så kommer det här vara dåligt för Finland. Men vi gör ju trots allt, det gör ju trots allt att vi existerar. Den här inhemska branschen existerar. Så med tiden, enligt barndomsargumentet, så är tanken att den här branschens kostnader successivt liksom kommer att flyttas neråt. Så här kanske det har gått några år. Och du ser då att kostnaderna för de här inhemska företagen har fallit. Så att nu plötsligt så kommer vi ju kunna existera här till det här låga världspriset. Vi får en inhemsk produktion även när vi plockar bort den här tariffen. Så på sikt här, när företagen i Finland har blivit starka, så kommer de att generera massa producentöverskott. Området E. Så att då skulle man kunna argumentera för här att visst, på kort sikt här så medför en massa dödviktförluster. B och D. Men på längre sikt i framtiden så kommer vi få massa områden här, E, producentöverskott. Så att om de här områdena E är större än B och D, så kan det då vara en smart politik att lägga in de här tillfälliga skydden mot utländsk konkurrens. Sen vet du då att de här kostnaderna, de kommer vi ju bära idag. De här fördelarna kommer ju i framtiden. Därför måste du använda nuvärden i praktiken om du ska räkna ut och jämföra de här områdena med varandra. Och som vanligt så finns det då massor med såna här anekdotiska bevis för att det här barndomsargumentet funkar eller funkar inte. Många säger att Japan under efterkrigstiden hänvisade till det här barndomsargumentet för att skydda sin inhemska teknologiindustri. Och det gjorde då att man med tiden blev bättre och bättre och bättre, fick ner kostnaderna och på längre sikt till och med kunde exportera de här varorna till världen. Men det finns också massor med exempel på länder som har försökt att skydda sin industri. Men i praktiken så har den där industrin aldrig blivit bättre och aldrig kunnat överleva utan de här stöden. Datorer i Brasilien till exempel är ett sånt där klassiskt exempel när det inte gick bra. Och det finns som vanligt också massa motargument här. Tänk dig här. Storyn är då att i början så är det så svårt att tillverka det här, så man har väldigt höga kostnader. Men bara jag får lite skydd så kommer jag med tiden att bli bra och överleva på egen hand. Men det där kan man ju säga att det där gäller i princip varenda företag som finns. I början så går man ju alltid back innan man liksom
bygger upp företaget och lär sig hur det funkar och kommer igång med verksamheten ordentligt. Så att det här skulle då kunna säga att alla företag ska ha massa statliga stöd de första åren. Men i praktiken så brukar man ju då säga att det är naturligt att man går back i början. Men då får man låna, ta in riskkapital, och vet man liksom att företaget i grunden är så bra att det kommer att bli en storsäljare på sikt, så borde det inte vara något problem att få in de där pengarna. Andra motargumentet är ju att man vet ju då att jag har det här skyddet, men när jag blir bra så kommer skyddet försvinna. Risken är ju då att varför ska jag då bli bra? Så att det kan liksom bromsa upp tillväxten här om man vet att man har det här konstgjorda skyddet som dessutom försvinner så fort jag börjar sköta mig. Och tror man inte på något av de två första, då kan man åtminstone köra på specificitetsregeln som vanligt. Att det man verkligen vill, det är att få upp den här inhemska produktionen. Då är det där man ska lägga in stöten. Till exempel att subventionera den produktionen. Vi ska inte då liksom gå omvägen genom att minska importen och göra de här varorna dyrare för hela Finland.